Hur gör jag det då? Bara swinga åt sidan. Hur Fejka höger och så swingar? springa vänster eller någonting. Hur gör jag det då? Det gör du bara. Men alltså jag vet ju inte vart de är jävla brädjävlarna. Tiden. Hitta dem. De är finns på en, finns väg en perk för också. dig, så man ser allt. Man ser alla fönster och allting. Nu måste man ju låsa upp. Åh, redan kittad. Jag smällde någonting. Var han redan nere? Hur fan går han ner utan att ens... Han har inte ens avlossat ett skott än och han är ändå nere. Jag sprang någon förbi men skiter och hjälper till att pumpa. Va? Hur fan vet han att jag står där? Nu är det dags att dra nu då. Va? Ah, han drog fiskekroken alltså! Ja, jag är nere. Han drog fiskekroken. Han går på endgame den här direkt. Då. Jag sitter ju och pumpar. Hörru. Han drog fiskekroken. Du måste ju dodga den. Jag fattar inte ens hur han visste. Hur visste han ens att jag var där alltså? Han kanske såg det. Jag satt ju bakom ett träd. Han är vid mig. Han sitter och pumpar vet du. Den andra snubben i vårt lag. Hoppas han plockar upp vad han gör. Kanske jag kan rädda. Jag får nästan ge en ett gratislag. Spring som fan. Spring. Du löper väl? Ja. Han har slän kommit till dig om du stannar kvar då. Han är på mig. Han Gunnar. Jag är inte hit med han bara. Men jag löper ju. Åh, han prickar han. Oh, shit. That's crazy. That's kinda crazy bro. Han prickar han alltså. Han fiskehovar mig. Han hovar mig som en fisk. Men alltså han fattar att jag är här! Han hör väl, är du väl injured eller? Eller kanske du inte var? Men alltså! Ja, jag hatar det här spelet! Okej. Nu var jag rädd nu. Ja. Jag måste mända, jag måste heala, jag kan inte heala mig själv heller. Fan, det här kommer inte gå bra alltså. Jag har inte att heala mig med. Jag är redan död alltså. Men alltså, hur fattar han? Ja, det var en teamet där som kan rädda det. Men hur fan kan vi inte få igång en till pump? Jag satt på en hel pump, gjorde jag. Nu är det bara att jag flyr va? Ja. Bara håll dig undan nu. Jag kommer sätta upp ett healing totem här. Nu kan jag springa till. Den då? Den kommer snart. Ge mig den nu. Han verkar komma hit. Ja, han är här. Jag tror han, ja, han knäcker den. Han knäckte mitt huvud. Hur fan ska jag kunna hålla mig borta? Men när han kommer så gör mig undan det där. Jag måste försöka typ memorize allt. Vad fan? Jag smäller upp en ny healing totem här borta istället.
Han vaktar ju den sån jävla hökar alltså. Och han kommer därifrån. Nu är han efter henne, vet du, nu kan du få upp. Hon löpte upp här, det är inte bra för någon av oss. Han misslyckades ju. Knäckte metoden. Han är någonstans i sketkåken igen. Just you pump, do your thing. Lasso. Måste jag dra va? Jag hör honom inte längre. Jag pumpar i storhytan. Storhytan. Så det är när jag försöker gå för den där excellenta jävla Jack Harrow. Jag fuckar dem. Folk blir skadade men ingen som går ner. Ja, där borta. Jag plockar ner den direkt eller? Är du där borta? Ja. Jag menar, du är inte safe. Ah, oh, shit. Han är väl där? Nej, så jävla bra. Jag hör den här jävla pumpen här ni håller på med. Ah, oh, shit. Men kan vi kan finisha den? Blir inte dragen av fisken, va? Ja, jag kommer dö. Men jag är inte död. Jag kan inte ta en hit, tror jag inte. För jag är inte död. Jag är vid din gamla pump om du kan springa dit. Alltså, åh, han äger mig! Alltså, han är ett snuskbrå alltså. Du ligger. Har du recoverat den? Åh, inte mycket. Ah, shit, that's a big yikes. Tror du vid den fiskekroken? Han kommer döda den, tror jag. Eller? Fuck. Jag tror inte det finns något vi kan göra. Förutom blocka basement. Nej, du är död. Där är du, där är du. Fast han tar slag där, ja, det kommer inte hjälpa oavsett. Det är så jävla tråkigt det här spelet. Fan vad tråkigt. Måste hålla undan bara och springa till paletter och slänga ner paletter. Paletter är starkt som 15. Ja, jag vet. Men han äger ju mig. Nej. Han gjorde det. Han kom ju för fan runt där och knullade mig i röven. Han tryggade han som fan. Jävla. Nej, jävla fan. Men du gick upp i rank i alla fall. Ja, nu är en annan punkt. Färdigpumpen. Den här jäveln kommer gå ner nu. Kan man göra? Var är han i kåken? Jag tror det. Nej, han touchade. Ja, han är nere. Och i kåken. Han är döende så det är inte så jävla nice. Och så kom han hit med perfekt. Hur fan ska vi få upp en gate nu då? Är han efter pumpen eller? Fan på. Hon är där, oh shit.
du öppna gaten eller vad som springer då? Ja, hon är, han är ute efter. Se till om han släpper. Ja, hon är skadad, fuck. That's not good, that's not good. Jag råkar öppna gaten åt mig. Och där är inget bra eller? Ja, om man kan åka. Ja, han reedar henne så kommer nu efter dig. Jag drar fuck. Du bara sköt igen alltså. Får ligga där.